Tja, kör ni till Skogsjons när vi kör gameplay kommentar på M3 och jag hade bara så här snabbt tänkt förklara lite grejer. I förra videon gick jag om över det här lite grann med friend request och sånt och folk som skickar och bara, men det verkar inte riktigt som folk förstod min poäng, så jag tänkte bara vad fan, jag måste göra en video om det här så folk förstår vad fan jag menar, för att ja, det kan bli lite jobbigt, men så är det här, hörni grabbar. Jag får ju såna här kommentarer och medier ändå, bara, åh, kan du adda mig på Xbox, jag är ditt största fan. Och alltså, jag har inget problem alls med att bara adda er på Xbox och spela med. Jag menar, det är inget problem och båda har ju bara kul, så jag menar, va? Alltså, om jag kunde ha över 1000 miljoner vänner på Xbox och spela med alla, då skulle jag göra det, men nu kan jag inte tyvärr det. Så delen är så här, jag kommer inte ta din gamertag och kommentarerna, bara, åh, den här personen ska jag adda senare när jag går in på Xbox. Utan så här är det, grabbar. Jag har maximum friends och sen ibland då tar jag bort några. Och när jag tar bort några, då kommer få en nya friend request och då accepterar jag. Så om det står så här friend list is full, testa någon dag senare. För alltså jag menar, jag kommer inte kunna klara av att gå in på kommentarerna och bara skriva ner alla namn och bara adda alla dem. För jag menar, jag har inte tid med sånt. Jag menar, när jag går in på Xbox då vill jag gamea, jag vill inte sitta och skicka friend requests i en timme. Så om ni inte får tag i mig, eller om ni riktigt, riktigt vill att jag ska ha det, då kan ni skicka ett meddelande till mig på Xbox, bara. Tja, Tyskogsson, skulle inte du kunna adda mig? För alltså, jag menar, jag tycker om dina videos jättemycket och jag har verkligen lust att bara köra lite med det. Så vore det skitnice, alltså jag menar, that's the way to go, för jag menar, jag kommer inte ta ditt såhär, bara, åh, den här killen kommenterar på min YouTube-video, för det blir bara så svårt att hålla reda på alla namn. Alltså, inget illa menat alls, för jag menar, om jag kunde skulle jag spela med alla av er, men tyvärr, alltså, det går bara inte. Så, hoppas ni alla förstår vad jag menar nu, jag menar, jag försöker inte vara dum mot någon, men så är läget, fan. Och det är bara så det är, det går inte att ändra på. Men, och jag hoppas att jag inte får någon kommentar på den här videon, bara, åh, kan du adda mig på Xbox? Bara, för nej, jag kanske, jag förklarar ungefär i videon varför jag inte kan det. Men nu har jag slått ut på det korta gameplayet, det vart ingen promo idag. Och jag hade lite så här problem med movie configs och skit, men ska försöka fixa en promo-video så ni får se vad fan det är för skit jag håller på med. Jag ska försöka fixa den där skiten och jag kan filma in, eller filma när jag spelar på datorn och hela den skiten. Men det ser vi senare här fram på karriären. Men just det, förlåt för att jag använde FMG9 i videon, det är asgammalt gameplay, men jag vill bara ha något kort för att säga den här skiten. Ja, men det här var Tyskogsson och sen hoppas du tyckte om videon och ni fick lite mer förståelse, ja, om det här ämnet, jag menar, jag kan inte adda alla. Så det här var Tyskogsson och sen hoppas ni har det bra, hej då!